Hej och välkomna till ett specialsamarbete mellan olika spökgrupper då. Ja, Matti från UAE. Jonas från UAE. Stellan Knutsson från SCH. Och Sanna Knutsson från SCH. Madeleine Karlsdotter från Spökjakt Sverige. Och John från Spökjakt Sverige. Och vart är vi idag då? Idag är vi i en gammal gruva någonstans i Sverige. Och ska kolla lite. Vad tror ni om kvällen då? Ja, det ser ju lovande ut. Jag hoppas det blir något grymt. Ja, men det hoppas vi. Vi får väl se. Yes, ni får hänga på in där då. Ja. Bra. Då kör vi! Yes, då kör vi igång. Då drar vi in. Ja. Mot huset. Ja, finns det någon här? Finns det någon i detta rum? Kom fram till våra lampor. Är det någon här? Kan du göra ett jättehögt ljud för oss då? Någon som går där. Ja, Faktiskt. i andra rummet. Eller korridoren där. Ja. Är det dig vi hör i korridoren? Kan du komma in till oss? Kan du göra 3 knackningar om det är där borta? Ja. Ja. Tackar. Ja, det gjorde det. Fast en jättehög, alltså en. En knack. Jag hör först en, sen var det typ tyst och sen en till. Kan vart det. Kan du göra om samma sak igen? Jag fick världens rysning. Kolla värme. Det var 3. Var det? Fast man vet inte om det kan ju vara att det är samma knackning ofta. Så vi kan ju höra om vi hör lite mer nu. Ja, precis. Vi vill inget illa, vi vill bara prata med dig. Så kom hit till oss. Vi hör gärna er historia. Ja. Så Man kom vet gärna inte hit. Gå till den röda lampan där. Ja, man blir ju... Jag sa ju det. Och jag tycker det knakar lite hela tiden. Ja. Men ja. Fast jag hörde att de där knackningarna var väldigt knackiga. Ja, de kommer mellan vattendropparna. Ja. Ingen EMF som går igång heller. Nej, ingenting. Och se Vi kör till korridor. Finns det någon i den här korridoren?
Det lät som röst. Ja, jag har hört det flera gånger också. Det är typ som någon pratar. Jag tyckte det lät som en typ radioliknande frekvens. Eller så här. Inte creepy ut när det skvalar också som typ borta. Ja, precis. Och vi är inte här för att förstöra eller någonting, utan vi vill gärna få kontakt bara. Och förhoppningsvis få höra er historia. Du ser ju på den här, va? Rikta mot dörren framför den. Den här? Ja, på samma sätt som den på den. Så när jag håller upp så... Hur man rör sig. Det ser ut som att något rör sig i rummet bredvid. Ja, men det är lite så... Bredvid den här mot höger. Ja, precis. Får jag något eller? Men det ser ut som det rör sig i glipan där i andra rummet. Ja, jag ser. Eller är det vatten? Nej. Sen om du frågar om det är något ljusfenomen. Ja, precis. Men jag ser. Vilket rum är det? Det är någon Rampart där typ. Ja, inte jag. Gå fram till Madde. Hon kommer vinka med sin mätare. Eller till mig som står vid REM-podden. Den som lyser på dörren. Ja, du. Alla reagerar liksom. Ja, det är mycket mer creepy nu i alla fall. Ja, faktiskt. Nu känner man sig mer iakttagen faktiskt än vad vi gjorde på dagen. Då kändes det inte alls så lustigt ändå. Så att vattnet skulle försvinna skulle göra mycket alltså creepy känslan. För det gör ju mycket att man laklekarna nästan. Ja, det känns mer klart. Jag vet inte om jag inbillar mig. Jag har lite så här locktryck för öronen. Nej, men det hade jag där när vi stod. Däremot så kände jag mig lite svajig typ. Än mer jag så känns det typ lite svajig. Det kanske är för mig. Balansera på sån här. Det gör man sig ju det. Hur är det för er grabbar där inne? Ingenting. Känns bra. Vi kanske ska gå in i rummet och sängarna. Ja, vi fortsätter. Allihop, eller? Det är bara att gå vidare. Är det någon som har bott i det här rummet? Fan, jag har droppandet. De är som liksom Ja, tyngre i huvudet. Yrsel får här. Ja, lite tung i huvudet. Jag har fortfarande lite tryck i öronen. Men Rampodden gick igång där uppe utan att det var vatten. Ja. Ja. Okej, det var intressant sen. Ska du försöka sänga här inne? Det är en grund. Ja, fast jag tror att jag får en känsla av att det här har varit för någon som har varit chilla eller varit sjuk. Det var... Men kan det inte vara här och vara bordellen då? Att de låg med horor? Ja, det tänkte jag. Ja. Där kan det också vara. För det ser, om man kollar på sängarna, de ser lite så här Ja, för moderna ut för att vara typ 50-tal. Va? ja, precis. Man har ställt in dem här nu. Eller nu, men... Men jag får en känsla av att någon varit sjuk eller inte mått så bra här inne. Ja, men horor mår ju inte Nej, bra. absolut. Men Det är det väl är ju någonting det är som har trafficking. med att göra. De kan ju till och med bli ihjälslagna. Liksom. Ja. Är det så är jag osäker på att vi får kontakt just nu. För som de ser att vi inte... Att vi är snälla liksom. Ja, precis. De är ju rädda
För har det hänt något hemskt här så kommer det inte att visa sig första varje tyvärr. Nej. Det är inte samma bevakningskänsla här. Jag trycker öronen här. Men det var det utanför. Du står med ryggen emot. Mot dörren. Ja, det kanske är samma. Men här är det så bra tungt och att någon har något bra här. Det känns. Är det någon du är rädd för? Vad fan obehagligt i dörren. Ja, jag förstår det. Det har varit en bakgrund. Ja. Är det något bakom mig där? Det känns som det är något bakom dig. Nej, men själva så får jag känslan. Ja, nu börjar det rysa. Ja, men eller jag. Ja, det är bra. Det är kallt också, eller nej? Det var som någon kallt. Kom in du som är utanför. Eller jag förstår. Kom in hit. Kan man säga hej? Är det kallare vid oss? Eller? Ja, det är jättekallt. Du kom med. Kom och prata med oss. Prova fota om det går. Eller? Okej. Var det väl att ta den där? Jag vet inte. Eller kanske lika. Men du kommer hit och prata med mig. Det är bra det. Eller det kan vara drag. Så det är så att länge har inte dragit så här mycket. Nu är det svinkallt. Det var lite bra som är mer... Kan du inte komma hit till mig? Matti, dina fingrar. Kolla med min kamera nu. Ja. Det är kallt med min kamera. Can you speak with us? Vad som låter? Is there anyone here? Det är något som låter där ute. Ja. Du hör det från mig. Är du rädd för oss? Det är därför du behöver borta. Hör du det? Vad säger du? Jag hörde något här. Stäng av den här Karin. Vi hörde några ljud där ute som... Så. Typ som nu. Riktigt obehagligt var det. Det var någon sån här surrande ljud eller något sånt där. Det var så någon mörk röst nästan. Som hade det här. Det kan ju vara de husvagnar som har koll också, vet man inte heller. Men är det någon? Det lät inte som en röst heller. Ja, Det det var lät det. som något konstigt mörkt ljud. Men inte som det är nu liksom. Titta ut med huvudet. Så bara boink. Ska vi vidare till längre till vänster. Vad fan är det här? Ja, men det var här vi gick in. Just det. Det finns bara det där. Det var så bra som står så här. Uppåt, uppåt.
Där uppe alltså. Här nere känns det inte jävla. Det är många. Det är knappt. Jag tänkte nog för att det är. Finns det någon här? Kom till våra lampor. Jag tycker här känns det rätt okej där jag står. Ja, jag känner inget här. Flytta oss inåt eller? Ja, här. Jag vet inte. Här. Det är som någon kom härifrån. Det är det där droppandet. Finns det någon här? Lät det som någon visslar? Jo. För fan rätt till det. Det här var skabbigt där rummet. Alltså. Finns det någon annan så kan vi gå till den röda lampan som är i rummet bredvid oss. Då kommer vi höra och se dig. Då kommer det lysa flera lampor och det är inget farligt. Det är fortfarande inget ont, utan vi vill bara få kontakt. Vad fan är det? Det lät igen som någon pratade. Han störande tycker jag. Vad fan? Det är ju Kan jag möta mina piper? ja. Ja. Nej, fy fan. Här är någon av de rummen där borta. Ja. Det lyser ju inte längre. Ja. Vad sa du? Vad är det som? Jaha, någon lampa. Men har vi inte en rem på där inne? Va? Den. Men här inne har vi inte en rem på där? Jo, Men ska inte den lysa? den måste vara redo. Eller hur?
Fan, har den gått full gång här inne kanske? Ja, kanske eller också har den bara tagit slut. Jag vet inte hur färskt det var. Micken? Vilken? Vilken? Kameran? Ja, den är avstängd. Va? Den ska ju räcka i alla fall. Är båda kameror? Ja. Nej, men då har batterierna dragit. Nej. En plupp var här över känner. Men det är ju konstigt. Var den också avstängd? Räkpodden är död. Ja, då är det ju här. Rampodden var död också. Alla kameror är avstängd. Den är också avstängt. Ja. Alla kameror och den podden har sin sak. Jag tror det är här vi ska vara. Två batterier kvar. Alla har batteri. Det är helt sjukt. Det är jättemärkligt. Nej, 2 pluppar kvar. Vad är det som har hänt nu? Ja, alla 3 kameror har blivit avstängda. 3 kameror. Övervakningskamerorna avstängda. REM-podden helt död. Och det roliga är att det finns batteri kvar i alla kameror. Ja. Ja, den här är ju Så det här rummet är skumt. jävligt skumt. Det här var jättekonstigt. Ja. Ja, alla kameror är Det är dött. kameror och REM. Och är det olika märken på kamerorna också, eller? Ja. Ja, då är det är ju bara märkligt. Liksom. Ta bort den där. Lampan. Stäng av den där jävla lampan. Hur stänger man av den då? Alla 3 har ju lagt av. Era fick ni igång nu? Men det är konstigt, för annars brukar det vara att de suger batterier, men nu är det att någon har stängt av fysiskt. Ja, stängt av dem. Det är ju jäkligt konstigt. Yes, finns det någon i detta rum? Lysen. Eller han var där inne. Han ska släcka snart. Sen han kom hit istället som inte stör ljuset som kommer varje gång. Kan du inte komma och leka med den röda lampan igen? Vi såg ju det förut. Var det du som stängde av alla våra kameror? Nu lyser det ut i stora rummet. Gör det? Ja, eller? Nej. För det är ljust ut. Ja, men det är kamerorna. Ja, kom. Jaha. Det gick igång. Vad? Vad gick igång? Vad var det? Det blinkade. Nej, nu dog den nu. Kameran dog. Kameran dog igen. Gå in med en EMF då. Gå in med en EMF-mätare. Stäng så igen. Lägger en sån här över kameran så går vi in dit igen. Skumt. Är det du som har stängt av kamerorna? Då har vi rond 2 då. Nu jävlar. Nu ska de få. Får det hända något? Du kan inte filma liksom när man lyser. Ja, det kan jag. Visst, Se om det blir något snyggt, jag vet inte om det blir det. och titta fram som en skalle som tittar bort. Ja, Liksom. precis. Ja, det dör. Sånt man vill Ta några tankar som stack ut där uppe eller inte. Sätter ni någon annan... Oj, vad var det? Vad fan var det? Nej, den ramlar omkull. Här är den, och den står. Den ramlar omkull. Men det kanske inte bra att den står där. Eller? Det är inte jättegott. Va? Skumt. Jag vill inte att den skulle vara där. Det var väldigt kort att den stannade så där. Det var ännu konstigare. Vadå hade det Men varit? vadå? Stod REM-podden på? Ja, Han stannade där och så gick han. Skämtar du? Och vippade. Och den stallade sådär. Den stannade. den har den inga ben eller? Ett ben är borta där. Men ändå. Du har ju haft grejer på förut.
Det krävs ju det. Jag kollade alldeles sig. Nej, det räcker med sådär lite faktiskt. Fast det är ändå att en stallet sig upp med lite cool. Kom till våra lampor. Bör inte vara rädd. Åh helvete. Det var någon som viskade där nerifrån. Jag hörde världens röst där. Ner från trappen. Ner från trappen. Är det någon nere i trappen? Kollade ni så att det inte var några andra som hade kommit? Nej, vi har inte kollat något. Eller vad? Ni stack det ni eller? Nej, jag gick bara ner en liten bit förut. Men jag tänkte dit då? Eller? Jag tänkte om det är några andra som har kommit. Nej, det är inga andra. Nej, det tror jag. Vi skulle ha varit bilar och sånt där. Alltså, det lät precis som en röst där inne. Är det någon nere i trappen? Kom upp här. Kom hit med möte också. Gå fram till Matti nu. Han står i trappen och vill hälsa på dig. Kan ni komma fram till mig? Ja, där var klockan. Jag tror det. Vad är det här då? Jag vet inte, jag har inte varit här. Men vad är det? Finns det någon här? Visar oss. Kom fram till mötan. Där flyttar lite åt sidan. Vart? Åt något håll bara. Nej, jag vet inte. Det såg ut som en sån gubbe först, men det var... Han står där nästan lie över liksom. Ja, precis. Vänta. Vi hörde dig. Vad fan? Vad är det? Min kamera, vad fan började den låta för? Är det du som håller på nu? Kom fram till hans gröna lampa nu. Ta på den. Det var min mage. Fortsätter det där? Ja. Här är mer sån sängar, eller nej? Vad fortsätter? Ja, var det här baskan var som han snackade om? Ja, det här var inte jag sist. Nej. Har vi någon här? Finns det någon i detta rum? Finns det någon här? Finns det någon här? Rammankull. Värmepannor. Ja, just det. Här var ju... Jag var ju här förut och fotade. Känner inte igen den. Vad är det här? Vad är det för något? Vad heter du för något? What's your name? Det var ett ord. Vad sa han? Börje? Nej. Yes, prata med oss. Heter du Börje? Låter på det.
framväxt. Ja, Det är sjukt jävla långt upp alltså. här är hål i golv också så inte ramlar ner med. Det är ju rakt ner också. Det var fint. Rakt ner. Inga utslag. Nej. Men så vad fan är det här? Det står och dunkar. Någon sån här kroppen eller? Easy. Du vet vilken foster. Ja men typ. Här var det. Det är de andra. Här är de här Ja du ser, det här är ju isanordningen med rullar och allt. Nu har jag filmat på det. Ja, du var... Ja, och där är uppe på taket. Liksom. Det är uppe på taket. Var ska vi gå då? I utslag här får du ta hjälp med mer. Aldrig pissat från 30 meters höjd förut. Nej. Men här är en trädskog. Yes, då var natten slut och vad tyckte gänget om? Ja, det var en häftig plats. Men Men det hände inte så mycket. nej. Men det var häftigt att gå omkring där. Men, Häftig byggnad och så. Men som sagt, det hände ju inget specifikt. Ja, det var kameraincidenten där i så fall. ja, den blir det är ju ju bara Ja, det den. var mysko. Ja. 3 kameror stod ju. Men alltså, de hade batteri kvar. Men det var som att någon stängt av alla 3. Och sen tyckte vi hörde väl kanske någon röst. Ja, vi hade en liten röst men det var inte mycket liksom. Jag tänkte på när vi gick omkring där liksom. Ja, Ja. Inga- grann, men inga fick EMF inga gick utslag igång. på det, Inget så nej. utslag på något. Nej. Så spökvis betyg. Spöken, nej. Nej, minus min. Inte Men platsen. häftigt ställe. Ja. Häftigt. Ja. Yes. Ja. Men Så att ja. ja, gillar ni det här klippet så tummen upp. Prenumerera på oss. Yes. Prenumerera på alla kanaler. Vi skriver länkar här nere. Ja, och sen ses vi i nästa spökjakt eller något. Ja. Tjo! Hej då!